Välkommen till Almedalen Sherpas Screencast. Screencast och idag är det ett inbjudningssystem. Just det. Två. Ja, precis. Vi ska titta på ett system för att skicka e-post som heter Mailchimp. Och ett system för att underlätta hanteringen av arrangemang som heter Eventbrite. Två amerikanska system. Och de där två jobbar ihop, vilket är underlättar. För jag tror att en viktig poäng här är att man vill ha så lite administration som möjligt. Man vill koncentrera sig på att förbereda sig och att se till att rätt personer kommer och tillräckligt många kommer. System ska ju bara fungera. Exakt. Vi kanske ska presentera oss. Jag heter Peter Svenonius. Jag heter Stefan Jager. Ja. Med tillfället med en justerad här. Ja, vi är Almedalen Sherpas. Yep. Har man frågor så kan man mejla sherpas@almedalensherpas.se. Och man kan twittra också. Det kan man göra. Almedalen Sherpa. Precis, vi börjar. Vi tittar på vi har ju listat 7 steg för att se till att man får rätt aktivitet på sitt evenemang. Och det första är att ta reda på sin målgrupp. Alltså vi måste veta vilka vi ska bjuda in. Ja, och hur vi får tag på det. Kontaktinformation. E-postadress och gärna ett mobilnummer om vi vill skicka sms. Och här kan man ju, har man en befintlig lista i ett säljstödsprogram eller en kundregister eller liknande, använd det. De flesta sådana här system, e-postsystem, de hanterar Excel-fil eller en textfil. Bara man har ordning på fälten och raderna. Så det är lätt att importera. Sen skriver man en trevlig inbjudan. Ja, det första steget är faktiskt att vi ska skapa eventet. För vi vill länka dit inbjudan. Mm. Och då går vi in i ett system som heter Eventbrite. Och där har jag förberett. Men man skapar ett konto här, det kostar ingenting. Men man registrerar sig här och fyller i lite information. Så kan man använda det här för att ta emot event. Men vi kör igenom det här som man ska säga. Nu går du in på edit. För du har jag har förberett det. Men man skapar ett event. Och det jag vill göra här nu är att jag vill kalla det här för någonting. Och här tycker jag redan här att man ska vara tydlig. Varför ska jag komma på just det här evenemanget? Det är ju förra året var det över 1800 evenemang i Almedalen. 1818 som var registrerade. Just det. Tillkommer det ytterligare evenemang. Och det är hård konkurrens om deltagarna. Så att det är viktigt att vara tydlig i all kommunikation. Varför ska jag komma på just det här evenemanget? Varför ska jag gå upp så här tidigt och ta mig ner till hamnen och gå på det här frukostseminariet? Var tydlig där. Nio är inte så tidigt. Nej. Men en del tycker det, man har varit på rosémingel och sådär. Ja, men söndagsminglen brukar inte vara så. Det brukar inte vara så mycket folk där på söndagarna. Nej, det beror lite på vilket parti som har vilken dag. Vad vi har gjort är att vi har skapat, man skapar tickets och det är då platser till ett evenemang. Ofta så har man ju begränsat antal platser därför att lokalen är begränsad hur många vi tar in. Och då kan man ange om det kostar någonting eller om det är gratis. Man kan ange om det är så att det är första dag för att köpa och sista dag för att köpa. Och hur många det finns. Men allting är ju gratis i Almedalen. Ja, någonstans betalar vi väl. Det finns inget gratis i Almedalen. Nej, precis. Men det här är viktigt med antalet gäster. Har vi 50 platser så begränsat till 50 då. Sen kan man jobba med väntelister. Vi ska visa hur det funkar. 50. Ja. Har vi en speciell, vi fyller i här. Har vi lite utförligare information. Och det här är det bra om man tänker på att försöka hålla det kort men ändå få med allting. Hur, var, när. Varför ska jag komma? Vad handlar det om? Får jag ta med mig en kompis eller inte? Får jag någonting att äta eller dricka? Var är det? Och så vidare. Så att här har man ju sin inbjudningstext. Och det ska vara kortfattat för att många läser ju e-post på mobilen. Ja, och det här är ju en webbsida vi länkar till. Men återigen, jag tror att vi översköljs av information. Så försök hålla det kort. Inga romaner här. Cut to the car chase. Precis. Yeah. En punktlista räcker gott för att förklara. En bra funktion i Eventbrite är att man kan ange en egen adress, www-adress som till sitt evenemang. Och den här kan man ju då, tanken här är att du ska kunna använda andra kanaler än inbjudan via e-post, sms och så vidare. Din Facebook. Hemsida. Ja, Facebook, Twitter eller vad du nu är aktiv, vilka sociala medier. I princip så skulle du kunna säga den här adressen till någon som du träffar på stan. Ja, men vad kul, jag kommer gärna. Ja, men du, går in på sherpas1juli.eventbrite.com eller på vår hemsida, där hittar du länken. Det ska gå att skriva in den enkelt. Och fördelen är att vi då får alla anmälningar samlade på en plats. Det underlättar också. Man kan lägga till en bild eller en logotyp. Så vi väljer en fil här. Vi
Så ni kan trycka på spara. Så. Och laddar upp den. Snyggt. Mm. Var och när är evenemanget? Mm. Och det här är viktigt utifrån att när du skickar en bekräftelse till de som anmält sig så kan du skicka med en länk så att de kan lägga till det i sin digitala kalender. Så skriv in datum och tid här. Var noga med om det är på morgonen eller kvällen. Tidszon är också viktigt att ange. Så att återigen att det kommer rätt i de digitala kalendrarna. Om det här evenemanget upprepas så kan man ange det här. Om man har ett frukostseminarium varje dag eller ett mingel varje eftermiddag i Almedalen. Men det här är en engångsgrej så vi väljer att inte klicka i den. Nästa steg är var i evenemanget. Det är också viktigt. Därför att i bekräftelsen så kan vi bifoga en länk till en karta. Mm. Och det gör ju att om jag anmält mig, jag lagt till det i min kalender och sen på morgonen den 1 juli så vaknar jag upp. Då ser jag var är du. Jag kanske inte riktigt hittar i Visby än. Det är bara andra dagen. Då kan jag ta upp länken till kartan. Så var noga med att ange rätt adress och sånt där. Vad heter stället? Vilken adress? Gatadress och ort? Då får man upp en karta som folk kan zooma in. Bra. Vem är arrangör? Om man vill kan man lägga till det. Och sen så kan man då gå in och styra utformningen på den här anmälningssidan. Man kan välja på färdiga teman som finns, eller så kan man själv gå in och ändra om man har en grafisk profil med färger och sånt där, så kan man ange det här. Men vi nöjer oss med den här vanliga klassiska. Ja. Är det här evenemanget publikt? Om är publikt offentligt. Menas offentligt, om det ska visas i Eventbrites register och för sökmotorer. Generellt så tycker jag att ja, gör det. Det ökar chansen att folk som söker på evenemang hittar det. Men då, tror du folk kollar på Eventbrite? Ja, det är ett ganska använt system även i Sverige. Okay. Så att det finns en poäng med att lista det här. Det kan inte skada, så kan jag tänka. Jag tror inte att du kommer få 50 anmälda bara på det här, utan jobbet görs via inbjudan och sånt där. Sen finns det lite andra alternativ man kan välja på. De som besöker den här sidan, om de har sin inloggade på Facebook, så kan de se vilka av deras Facebook-vänner som redan har anmält sig. Man kan tänka sig att Almedalen är en ankdam. Det kanske ökar sannolikheten att jag kommer om mina kompisar också ska dit. Eller att man inte kommer om det är någon som man inte tror. Precis, men det är ett lätt sätt att öka engagemanget. Man kan också skapa någon liten... För att folk ska agera. Hur många biljetter finns det kvar? Eller platser. Platser. Ja, det finns 10 platser. Mm. Okej, då är det bäst att jag anmäler mig nu. För att skapa ett incitament. Vill man kan man visa deltagarlistan. Det kanske vi inte vill göra. Mm. Och sen kan man gå in och anpassa lite andra saker. Men vi känner oss nöjda där. Spara det här. Yeah. Nästa steg, det är ju att skapa vår inbjudan till det här. Då klickar jag på manage. Och man kan skicka... här kan man gå in och titta också. Hur är läget nu? Hur många har anmält sig? Och många då måste vi kolla hur många som har anmält sig. Ja, i dagsläget är det någon. Det är någon. Ja, vi har inte bjudit in så mycket. Men det här är ju skickat ut det. Nej. Och det här är ju ett sätt att hålla koll på ett ställe. Hur många har faktiskt anmält sig? Behöver vi göra någonting mer? Mm. Eller kan vi koncentrera oss på att börja ställa ut stolar och finslipa på vår presentation? Mm. Behöver vi e-posta? Behöver vi smsa? Behöver vi sätta oss och ringa? Kan många vara inne liksom om man har det på ett företag? Är det liksom lätt att gå in och kolla då? Mm. Ja. Och då finns namnen också på de som är med. Ja. För den listan måste man kunna trycka ut ifall man skulle servera gammeldansk till frukost. Exakt. Ja. Här har du ju dels status. Och de vi har bjudit in, hur många har anmält sig. Osatt ja eller nej eller inte svarat. Är det några som vi absolut vill ska komma? Vi kanske ska sätta oss och ringa. Och som du var inne på, vill vi ta ut en deltagarlista till exempel och bifoga en ansökan om alkoholtillstånd så kan vi göra det. Så vi samlar allt på en plats. Men Liquid breakfast. Nu vill vi göra en inbjudan och vi vill göra den via e-post. Okay. Och då kan man välja att skicka direkt från systemet. Men har man då ett konto på Mailchimp, och man kanske gör nyhetsbrev i vanliga fall, då så kan man använda det här och då klickar man på den här knappen. De här systemen är alltså integrerade och pratar med varandra. Mm. Vi väljer att använda Mailchimp i det här fallet. Och då loggar man in på sitt konto på Mailchimp. Och vad vi kommer se här är att den hämtar med sin information. Det första vi gör i Mailchimp är att välja vilken lista vi vill använda. Och den har vi ju förberett med våra mottagare. Mm. 4 personer som ska fylla 50 platser. Ja, precis. Vi har en testlista. Jag tror att man behöver kanske bjuda in 500 eller någonting för att få 50 att komma. En på 10. Mm. Det beror ju helt på vilken konkurrens det är just den dagen. Och hur intressant är man det man ska göra. Ja. Man namnger sitt seminarium. Eller sitt utskick. Och det här är bara ett internt namn som används för att jag ska hålla koll i
Mailchimp på mina utskick. Sen har den hämtat information från Eventbrite och fyllt i. Och det kan man ju titta på om det är om man tycker om det eller inte. Men därför är det så viktigt att vi har fyllt i saker där och de här systemen är integrerade. Sen vill vi att den skickar personliga, att istället för att bara skriva en e-postadress i tillfältet så vill vi att den skriver ut namn. Vi har ju förnamn och efternamn, då kan vi använda det, det ser trevligare ut. Sen finns det lite andra val man kan göra. Man kan spåra hur många som har öppnat, och öppnat betyder att de har laddat bilder. Man kan titta på hur många som har klickat, vilken länk de har klickat på, hur många. För det är ju ett sätt att se, är det vår inbjudan som är otydlig eller är det landningssidan där vi kom? Varför använder sig inte folk? Då kan man se det här följaflödet. Man kan spåra via webbanalysverktyget Google Analytics om man använder det. Vi struntar i det här fallet. Man kan koppla ihop det med Twitter och Facebook om man har det. Så att det blir, när jag skickar inbjudan så publiceras den även på mina Twitter- och Facebook-sidor. Vi hoppar över det i det här fallet. Nästa steg. Det sparas automatiskt när man klickar på nästa. Men här har den då hämtat information som vi matade in på Eventbrite och lagt in. Och vill man inte använda den här utformningen på sitt inbjudan så kan man enkelt byta. Vi kanske vill ha en som är lite mer grön till exempel eller någonting. Så. Och vi vill kanske lägga till en bild. Och antingen laddar man upp en bild eller så har man en bild som man har laddat upp tidigare och återanvänder. Vi har ju skapat en speciell inbjudan med. Skapar en länk så att om man klickar på bilden så kommer man, och då anger jag den adressen som vi hade till vårt evenemang. Öppna ett nytt fönster eller någonting sånt. Ja, det är ju egentligen, eftersom det är ett e-mail och jag klickar på en länk så kommer jag till. Men det är om man läser i så kallad webbversion, att jag inte vill läsa i min e-postklient utan jag vill läsa i mejlet igen. Det är framförallt om man är en gammal mejlklient och vill man läsa online. Men det är okej, det är ju fortfarande dit vi vill driva dem så att vi tappar inte bort. Så, då har vi sparat och stoppat in en bild. Här kan jag gå in och ändra i text också. Du är inbjuden. Jag kan ändra och skriva måndag 1 juli. Klockan 9.00 till 10.00. Och som ni ser så har den hämtat mycket information från. Det som är automatiskt genererat från systemet. Ja. Ja. Och finns, man kan lägga in länkar för karta och plats och sådana. Nere i hamnen låter som en låt utav Ältkvarn. Ja, det passar bra. Han gillar att spela på Gotland, i Visby. Det är två olika saker. Vi vill lägga in en bild också på talarna kanske. Ja. Om vi har det. Alttexter. Vad är det? Jo, jag sa tidigare att man kan spåra hur många som har läst eller öppnat vårt utskick. Och vad det är egentligen, det är ett mått på hur många som har hämtat bilderna i ditt utskick. Så det säger egentligen ingenting om de har läst och förstått. Men det är ett mått man kan använda för att se. Alltså, det krävs att man hämtar bilderna för att man ska kunna spåra det. Ja, om man pratar om öppnade. När de klickar på länkar så spåras det ändå. Men man ser det som en om du ser det som en kedja, slutmålet i vår kedja, eller tratt kan man prata om också, slutmålet är att de ska anmäla sig och komma på vårt evenemang. Då kan man backa upp på den här kedjan. Varför är det inte tillräckligt många som anmält sig? Är det anmälningssidan? Är det där vi tappar dem? Är det e-mailet? Klickar de på länken eller inte? Kan vi göra det tydligare? Är det så att de inte ens får mejlet att öppna det, då kan man titta på öppningsfrekvensen. Men man vill ju mäta så långt ner i kedjan. Men det här hjälper en att spåra uppåt för att kunna hitta var kan vi förbättra. Var finns flaskhalsarna? Exakt. Så, nu känner vi oss nöjda med det här. Vi har lagt in en bild, vi har ändrat lite i texten och vi kommer att se här att vi sparar det här. Och vad vi har gjort här nu, vad vi har fått med oss, tack vare att vi har använt kopplingen mellan Eventbrite och Mailchimp, det är att den har lagt in karta och plats, ser du här. Men den har också lagt in en tydlig knapp. Och den här vi byter den till anmäla. Klickar vi på edit. Och det vi får komma ihåg är att vi får inte ändra den här länken. För den är länkad till vårt evenemang i Eventbrite. Det här är en länk som vi ändrar på nu. Så. Utropstecken. Så. Nej, då får vi göra så här. Vi måste vara i. Så. Spara. Och det här är en tydlig knapp som man ska klicka på då. Och där så har vi skapat vår inbjudan. Cool.
Nästa steg, det är ju för den som inte vill läsa så kallade HTML-e-mail, alltså design med bilder och färger och sånt där. Då får man oftast en textversion. Och det här gäller idag, är det, väldigt, det är någon som sitter i gamla e-postverktyg, e-postsystem. Har du Outlook eller Gmail eller Apples, alltså mobiltelefoner och liknande, då läser du HTML-e-mail. Men text-e-mail, det är alltid bra. Och här skapar den automatiskt, från vårt föregående steg, så tar den textinnehållet och lägger in och länkar och sånt där. Det är bra att gå igenom det här, så att det inte ser väldigt konstigt ut. Men oftast så ser det okej ut. Och som sagt, det är oftast väldigt få som läser i textversion. Men för den som gör det. Mm. Och sista steget då, det är att bekräfta. Ja. Är vi nöjda med allting? Vi skickar det här till, vilka då? Jo, det är vår lista som vi har skapat. Vi har en ämnesrad, den är viktig. För det är den som avgör om jag öppnar och läser e-mailet eller om jag raderar det direkt. Mm. Var tydlig. Svar. Vem kommer ifrån? Det är viktigt. Är det en känd organisation eller person till och med? Och om jag vill svara på mejlet, var kommer de då? Mm. Se till att den här e-postadressen, att ni bevakar den om ni har en riktig adress. Annars får ni vara väldigt tydliga och säga att den här adressen är ett no reply. Vill du komma i kontakt med oss så skriver vi kontaktinformationen i mejlet. Har man väldigt stor lista så kanske man inte vill använda en riktig e-postadress som avsändare. Men eller personlig menar du? Ja, alltså precis. Jag vet inte att min vanliga inkorg fylls på. Men det är viktigt att skicka en inbjudan och bjuder in till dialog, så se till att svaren faktiskt läses av någon. Många missar den. Många missar den att skriva någon no-reply-adress som det ändå folk svarar till. Och då har jag ju tappat kommunikation. Jag spårar både klick och hur många som har öppnat, alltså tillåtit bilder. Vi skickar via en speciell utformad inbjudan som vi har anpassat så att den uppfyller vår grafiska profil. Vi har en textversion. Och vi skickar ut det här mejlet. Kan man tids... Ja, man kan tidsstyra. Och här börjar man komma in på saker som man får betala pengar för i MailChimp. Så att ska man använda det här professionellt och vill förbereda, då, och det är inga stora pengar vi pratar om. Det handlar om några hundra lappar i månaden beroende på hur stor lista man har. Så att vill man ha tillgång till de här funktionerna så skaffa ett betalkonto. De har två modeller. Man betalar för en viss volym per månad. Mm. Och sen så finns det en som är att jämföra med frimärken. Alltså pay as you go heter den modellen. Mm. Det vill säga att du köper, jag vill göra 10 000 utskick. Mm. Då betalar du för dem och sen avropas de efterhand som utskick. Okay. Och då betalar man med kreditkort till USA. Ja, precis. Men vi skickar den här nu. Ja. Pang. Och där är den skickad. Och när vi har gjort det här så kan vi ju två saker vi kan följa. Då. Vi kan gå in och titta i rapporterna på MailChimp och se hur många som har tagit emot, öppnat, läst, klickat. Och sen kan vi gå in i Eventbrite och titta hur många har faktiskt anmält sig. Och det man ska tänka på här är ju att håll koll på anmälningsläget, för det hjälper dig att anpassa nästa aktivitet. Behöver vi göra ett nytt utskick till de som inte har svarat? Behöver vi gå ut och annonsera? Behöver vi marknadsföra oss i sociala medier? Behöver vi sätta oss och ringa? För målet återigen är att vi ska fylla vårt arrangemang med de människor vi vill ha där. Soft. Mm. Vi stannar där. Ja, vi stannar där. Tack så mycket.